det har jag. Att vi har lite sallad. Vi har kolin i degen. Det är ju hemliga ingredienser. Jag vet det, jag inte härifrån. God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det onsdag den 25 november och klockan är 08:43. Men jag ska bli kvar till skolan nu. Jag har bara prov idag, för vi har provvecka nu. Så jag har samhällslära, men vi börjar om en kvart, så att jag måste verkligen bli kvar nu. Men jag har då fixat mig, jag lade på sådana här TikTok-klockor. Det var en som frågade ifall jag kunde visa en video, men jag tänker, jag hann inte göra det idag då. För det här, jag sov med det här i natt då. Men jag tänker att jag kan, för jag ska vlogga imorgon. Så imorgon så kan jag visa hur jag gör. Så det blir typ i övermorgon för er. Det här är då dagens outfit. För jag och Ellen ska fotografera efter skolan. Eftersom vi slutar ju som 11 och så har vi mat. Jag ska fotografera till NAK det då. Men jag tyckte det blev ganska bra med den här klänningen när jag lagade den här. Eller det här bältet här. Det är som så här guld och svart. Det kom från Big Book och det här Naked. Och skorna Naked. Men jag ska helt enkelt börja få mot skolan nu. Alltså jag är lite nervös att jag ska få datorn att funka. För att vi har som sådär. Det där systemet man skriver prov i. Av Bitty. Så att det hade typ ändrats någonting. Och jag har inte kollat upp det. Yes. Så jag har också med ett annat så här sätt med kläder. En annan outfit jag ska fotografera. Men så att nu så ska jag helt enkelt far. Yes, so I have one job. Ja men, varför inte? Vi sa ju så att vi åt lingonsylt. Och han som sa du klottar in. Och så har vi ätit färdigt, hon har klarat sig. Så ställer hon sig upp och hela gaffeln flyger upp. Ja, jag bara gick och sen mitt i allt så bara hör jag att det flippar och jag bara nej. Och så säger jag det här. Nej. Ja, men nu har vi slutat. Vi har skrivit prov och ätit. Som ni kanske inte märkt. Men och provet gick nu sådär. Ja. Eller jo, helt bra, men... Det var tre frågor man skulle som välj mellan. Det är helt enkelt, så jag skrev dem alla tre. Ja, så att det gick inte heller så bra. Men... Har vi något mer att tillägga när... Men vad talar vi ens om senast? Ja, hon håller på att sminka sig här då. Fixa sig lite fin. Ja. Oj, jag ser ut så här när jag filmar och bara hej. Men jag vet inte, jag har inte något mer att tillägga. Klockan är 11:53. Alltså jag vet inte varför det är ett blinkande ljus alltid när man filmar här. Och när vem som helst filmar, där. Men gud. Det är så konstigt. Alltså vad är det? Är det typ en hemlig kamera som typ kollar på en? Hej. Alltså jag skulle typ inte bli förvånad. Mm. Varför blinkar den där annars? Ja. Aha! Hör du sig det? Kan vi kolla? Kan se. Oh shit, jag lät ju. Men nu ska vi ha photoshoot. Photoshoot. Vart ska vi fara? Jag vet faktiskt inte. Ja men varför inte börja regna idag också? Fy fan. Isabelle. Finns det sån där parkeringshall? Nej men då går vi dit. Vi far dit. Vi gick dit. Hej då. Oj. Hejsan. Men det är ju nice här vid det här stället. Det finns ju massa sådana där husgrejer. Jag vet. Men det är kanske inte optimalt idag. Alltså det är inte så mysigt nu. Nej. Men ja, ska vi ta det där eller ska vi ta någon annan? Jag vet inte. För jag vet, jag blir ju lätt, eller känns som de kläderna inte. Men vi kan ju fara någon annanstans också. Mm. Ja. Men det är så skit när det regnar. Ska vi se här? Ja, pissa på en. Puppies are forever, not just for Christmas. Det är hennes See It's Christmas album. Fy fan vad shit den var. Den var jättebra. Puppies are forever. Ja, den är jättemysig. Ja, låter bra, men alltså vad sjunger hon om?
Det ska regna till klockan 4. Och ja, nu är klockan 1:30. Inte en chans att vi är här till 4. I have other stuff to do. Jag har det. Ja, jag har ju det. Vad ska du göra? Jag ska redigera 3 videos. Vi har ett Nobelprov den här veckan. Den här veckan. Aj, Jesus. Vi har helg nu i stort sett till nästa tisdag. Va? Jo, jag har inte på måndag. Ja, jag har det. Ja, du har inget. Yeah. Men jag har inget. Jag har först, och så nästa prov är så du har som en vecka? Ja, så vi har ju... Torsdag, fredag, lördag, söndag. Ja, eller vi har ju jumpa imorgon då, men det är ju... Ja, men imorgon. Vi ska klättra iväg. Ja. Men vad ska vi göra nu? Men jag vill ha det här, där. Där. För det tror jag att passar, när det är sån här boots. Nej! Tycker inte du det? Jag säger nej. Nej. Nej men jo, vi får det sista. Vi ska färga mitt hår imorgon. Ja, jag tänkte vlogga imorgon också. Okej. Jag tyckte det skulle vara lite snyggt att hålla i min penal. Nej, jag ska ha den så här. Den var ju inte bra. Hör du, ta bara en penna. Så! Men ser du stick i penalen nu? No. Penalen vill vara med, okej? Kan vi inte vara med då? Men det här var då andra outfiten. Jag hade en sån här svart grej med hål i ryggen, ni ser där. Och så hade jag den här gröna kavajen och slitsbyxor. Så yes. Så nu så fick jag mitt fotograferat i alla fall. Så nu så ska vi vidare någonstans Ellen. Ska. Yes, men alltså gud, det är så kallt. Känner du värmen? Mm. Nej. Jo. Åh, nej gud vad mysigt. Alltså gud, jag kommer inte ens ihåg när jag gått därifrån hit. För jag har så kallt, så jag som såhär tappat på minne. Det är 1 grad dessutom här ni sen. Man får ju något konstigt ryck när man håller på och ska ha photoshoot. Det är ju så att när man går från skolan från ett ställe till ett annat, så då får man mycket kallare än när man har photoshoot. Då kan man mitt i allt typ gömma sig. Jag vet. Men vad ska jag ha nu då? Ja, jag vet inte. I don't know. Ja, vad tänker du nu? Se, här är en vit vägg där. Under hände taket? Mm, den är vit. Ja, men det passar ju med vitt. Du bara höppnar och bara, ha? Nej, jag vill se vad du har för färg. Det är svart. Jo, men då funkar det ju. Den där färgen på byxorna ska ju få in med det där. Jo. Exakt. Skål! Kråka! Kråka din mamma mu! Se ju som en. Gå dit eller? Tar vi bilen dit. Mannen, tror du jag tänker gå så långt? Nej, det är kallt. Simon är långt här. Det är typ 50 meter. 150. Ja, men vi måste gå runt. Vad är det här där? Men hur är det kallt alltså? Nej, vi orkar inte gå dit. Ni är klar. Nu är jag redo. Jag är redo som fotograf här.
Alltså skillnaden på om man är bakom eller framför kameran. Ja. Var är vi? Var är vi? Men det är typ lite coolt så här. Det här är också coolt. Men alltså det här är typ nice så här. Fan vad nice. Alltså tänk, du står som så här i mitten. Det är shit nice. Ja! Så ja. För hemfärd. Simon, hur röd du är. Nej, man ser inte. Du har för små händer. Var är de? I can't see. Men... Alltså, på kameran ser det jätteröd ut. Men det är det. Nu ska Isabelle tjus mig dit och där. Men man ser ingenting. Eller är det kameran? Fan. Det är men du måste ha inre delen av din jacka. Inte blöt. Är det bra nu? Men i alla fall där. Dit ska hon kyss mig. Efter man har fått lite värme i fingrarna. Fan vad skit. Mina framsar börjar svin. Och alltså mina läppar också, det var skit. Alltså det här kameraljuset visar bara hur depressing det känns nu just. Så. Ska du hem nu? Ja. Det ska jag göra allt. Och redigera. Så gött ska jag ha. Och du ska träna. Ja, där. Där ska jag. Forever light. Och jag är klar. Men hejdå, nice photo shoot today. Ja, nice day to have a photo shoot. Yes, very nice, yes. Ja, det är vi syns på dem. Ska vi vara där halv? 8, 9. Oj, ja just det. Okej. Okej. Hejdå. Hejdå. Alltså se. Det är ju laga julgranen nu då på torget. Shit vad nice. Alltså, se vad mysigt. Och så lyssnar jag på Sias julalbum. Okej, jag kom hem nu och se, jag skulle kunna använda det här som en typ klänning grej. Jag skulle liksom haft i den skorna. Ja, jag vet, jag har såna sockor nu. Ja, men jag har tagit bort byxorna. Eftersom att de blev ju helt som så här jätte blöta i ändarna. Eftersom de är för långa. Egentligen borde jag ha klippt det redan. Så jag ångrar lite att jag inte hade gjort det innan vi for dit. Men ja, shit happens. Men nu har jag i alla fall lagat den här klänningen här i vatten. Pappa sa att jag skulle bara göra det så att... Ja, men han jobbar nyss så att han är i möte. Men ja, så att jag lagar kallt vatten. Jag vet inte, han sa inte någonting. Så hoppar ligen så får det bort, annars så kan vi bara bleka det typ. För då får det i alla fall bort. Eller då blir den i alla fall vit. Okej, så skillnaden på photoshoot och hemma. Ja, men alltså jag har så sjukt kallt så jag måste bara byta om. Alltså, åh vad mysigt med luva. Jag vet, den är inte snygg. Jag ser på det här. Ja, jag ser som så här, förr i tiden sån här gammal, alltså en sån här soldat. Som hade sån här, vad heter det, järn. Grej. Så att jo, som gjorde en sån här skottsäker. Sånt ser det ut som att jag har på mig nu just. Men yes. Men jag tänker att jag ska gå igenom bilderna lite. Som sådär. Gilla vissa. Som sådär på telefonen bara. Så att jag sen kan radera. Ganska mycket. Så det tänker jag göra nu. Och så tror jag att jag skulle behöva äta någonting. Alltså skönt. Jag har inte skolan och med den här veckan. Eller jag har som att klättra. Men alltså det är som. Jag har som ingen skoljobb att göra mer. Okej, så där. Så nu lägger jag då köttbullar. Några här. Lite nudlar. Och sen ännu ett sån här bröd. Alltså se hur nice. Och så har jag också cheddarost i den här. Okej, så där, nu är klockan 20:48 och jag och mamma ska ut och gå. Ni har nog aldrig varit här för. Ja, men det här är vår lilla toalett här nere. Här är hallen. Det är därför jag har alla kläderna. Men yes, så vi ska bara gå ut en liten sväng. Jag har på mig min långa jacka och så har jag på mig min mössa.
Oj, båda kommer från håren faktiskt. Så yes, det ska bli skönt att få gå ut en liten sväng. Hej, Buku. Hej, son. Ska du gå in? Kanske lite varmare. Nåja! Nu! Satt ju bra. Eller vad tycker du, Bicke? Satt det bra? Ser mer reflex. Okej, så nu är vi inne. Och det är helt blött och jag har hicka. Alltså det är som om jag ska vara och sova. Eftersom det har varit så mörkt. Och sen nu mitt i allt kommer det ljuset. Man ser det typ på mina ögon. Alltså jag funderar på om jag ska ta en dusch. Oj. Det är från mössan då. Alltså jag duschade igår. Så det är inte bra för håret. Det känns lite nasty. Jag är typ för och skjuten idag. Och allting där blir typ blött 3 gånger och shit. Och om jag ska få ett jobb står imorgon. Så jag funderar ifall jag då ska duscha nu då. Och sen jag tänker nu när jag ändå har varmt så ska jag ju kunna göra det. Ja, för jag håller ändå på. Alltså jag håller på att redigera bloggen nu som jag filmar. Alltså det har aldrig hänt för att jag redigerar på den bloggen jag håller på med. Men jo, ifall jag får ett jeppis imorgon så blir det lite tajt med redigeringen. Så jag har tänkt att kanske jag ska göra det här TikTok-klockan ändå igen. Jag tror jag gör det. Så då får ni ändå se i den här vloggen hur jag gör mitt hår. Okej, hörni. Nu är klockan 01:33. Ja, jag håller ännu på med samma video och den är inte ännu ens klart redigerad. Det är den här vloggen jag håller på med nu just. Den ska jag behövt få redigerad idag. Men det kommer inte hända så att det suger ju. Men nu så tänkte jag då visa hur jag gör de lockarna. TikTok-klockorna som jag kallar det för. Jag måste vara lite tyst för klockan är liksom 1:30. Och det är mitt i veckan. Och även jag ska till skolan 8:30 imorgon. Okej, nu hade jag egentligen tänkt visa er hur man gjorde mina TikTok-lockar i den här videon. Men jag kom på att jag kan göra en separat video till det istället. För den här videon blir också ganska lång och jag tänker att vissa kanske vill se det här för att det är ju också utan värme och sådär. Så yes, jag tror det blir en egen video istället. Och då har jag också någon annan video förutom vloggar. Men jo, klockan är 01:46 och ja, jag måste nog börja gå och sova nu. Så att jag ska redigera den där videon klart imorgon. Och så ska jag packa och städa och sådär. Så ja. Men nu tänkte jag då avsluta den här vloggen. Så ja, men jag hoppas att ni gillar den här videon. Jag har ju redigerat det mesta av den här vloggen. Och jag tycker själv den blev ganska bra. Alltså ni fick ju se som min och Ellens humor väldigt mycket i videon. Så jag hoppas att ni tycker det är kul. Så ja, men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Godnatt!